Ja, hej och välkomna till ännu en tråkig YouTube-video med Mange Maker. Välkomna. Ja, välkomna. Fan, vi är lite trötta idag för vi har spelat in nya musikvideon hela veckan så den kommer snart. Men idag ska vi gå igenom remix-tävlingen. Yes, vi har fått in helt stört många bidrag. Jag sitter och kollar på telefonen. Jag har samlat alla i mapp och det är över 300 bidrag vilket är helt sjukt. Vi förväntar oss kanske högst 50. Så det är skitkul alltså. Men det blir svårt att avgöra vem som vinner alltså. Ja, det blir riktigt svårt. För det är många bra här. Riktigt många bra alltså. All right, jag känner, eftersom vi är så jävla trötta idag. Vi måste byta mode alltså. Ja. Vi måste bli någonting större än oss själva. Vad är det du vill? Du ballar ur karaktärerna. Kavajmännen. Tror ni vi kommer få någon sån här rock eller någonting? Jag hoppas det. Jag hoppas att folk vågar liksom. Ja, och kör loss. Ja, kör loss. Sin grej alltså. Ja. Välkomna till Ballaru Remix-tävling eller Manges Remix-tävling 2021. Och vi kommer välja ut 4 vinnare och en av dem kommer liksom vara en huvudvinnare, en main-vinnare. Yes. Och det är den personen alltså som har vunnit hela Remix-tävlingen. Och vad vinner man då? Man vinner en plats på vår Spotify, på vår så här remix-EP. Exakt. Och evig Mange-ära. Glory. Ja. Vi kommer aldrig glömma vinnarna. Nej. X-Gamer har även skickat med en vinst som alla vinnare kommer få. Och det kommer vara lite sköna X-Gamer-produkter, lite popcorn och den här grymma fucking musmattan. Den är riktigt snygg alltså. Den kommer passa jättemånga producers. Mm. Så vi kör igång då. Vi börjar lyssna på alla 300 remixer. Är ni redo grabbar? Ja. Måste börja någonstans. Ja, vi kör. Vi kör! Shit alltså. Då har vi 200 kvar, då fortsätter vi. ...150 kvar. Kör vi. Det är många, det är mycket låtar alltså. Vi sorterar upp dem. Ja, det känns som att 4 vinnare kommer vara helt omöjligt att välja. Ja. Jag tror vi måste lägga till 2 till, att det är typ 6 vinnare eller något. Ja, ja, det är för många bra alltså. Det är för många alltså. All right, vi känner att vi behöver lite utrymme för att verkligen få in känslan av alla remixer. Nu ska vi dansa, vi måste känna av ordentligt. Videon är 10 av 10 alltså. Riktigt härlig. Det är en nice remix men jag tror inte det är en vinnare tyvärr. Det är ingen vinnare men han känns rolig den här killen. Ja, bra kört alltså. Bra kört. Vad händer egentligen med Mange när festen är över? Den här var speciell. Den var jävligt speciell. Du är jättemysig. Sjukt kreativt att du använde egen text och sång. Det var riktigt kreativt att se. Men det är ingen vinnare, vi kör vidare. Jag gillar det, han kör såhär bas, piano. Tror han kör allt själv eller? Ja, det ser man ju alltså. Riktigt kreativt alltså. Ja, verkligen. Många instrument. Alltså vad fan, jag hoppas inte att ni snackar skit om min remix nu alltså. Typ, vågar inte säga ett ont ord om det. Alltså, det var bra. Fucking alltså, Felix, förbannad. Hur fan hamnar du där? Jag hoppas fan det. Crew, kan ni fixa det här? Kan ni fixa det här? Ta bort, ja, det här är jobbigt. Kommer alltså, bak jävla många väggen, fakers alltså. Alltså bara, kom igen alltså. Okej, okay, alltså där nu. Ja, vi går vidare då. Ja, bra. Tack så mycket. Tack. Skumt. Thank you.
ni gör. Somrig. Det här var bra, det här var riktigt bra. Det här är fan en vinnare tror jag, grabbar. Allt var fett med det här. Ja. Vi ringer honom. Vi ringer honom, det här är en av vinnarna. Hallå? Tja, man. Ja, vi hör dig. Hör du oss? Ja, nu! Ja. Jo, nu är jag. Fan. Alltså, jag måste bara säga att det här är helt sjukt. Alltså, snacka med er här, det är helt sjukt. Alltså, ja, men det är helt spårat. Alltså, det är fan en del av ens uppväxt och allting. Alltså, det här är helt spårat. Det är så jävla sjukt. Ja, hej! Vad spök. Vad roligt att höra. Men det betyder inte att du har vunnit bara för det nu. Nej. Det är inte så den här tävlingen går till, du vet. Vi lyssnar på din remix. Grattis mannen, du är en av vinnarna på Ballaroo alltså, Remix tävling 2021. Ja. Det är sant! Ja, du har vunnit. Alltså det är så jävla galet! Alltså det är så jävla galet! Alltså det är fan allvar alltså. Ja. Det var jävligt fett. Tack som fan Magne Akers. Tack själv för en grym remix. Hus låten i sommar, för den är riktigt fet. Ja. Tack mannen, hörru, ha en grym helg och grattis till vinsten. Ha det så jävla bra grabbar. Ha det tack bra, som mannen. Fan. Ha det bäst. Hejdå. Alltså, vilken fucking king alltså. Oh, yes. Det här är bra. Sitta i bilen och bara pumpa motorväg alltså. Ja, det här var nice. Det här var riktigt bra alltså. Men du är fucking vinnarna mannen! Grattis! Ja, nice. Ja, tack. Ja, vad kul. Det här är en vinnare, det är inte bara jag va? Nej. Jag tycker han har gjort en helt annan grej än de flesta. Vi ringer han direkt. Vi ringer Rawlin. Fuck me yes. Du är en av fucking vinnarna i remix-tävlingen. Grattis man. Åh! Oh! Oh! Helt otroligt. Du kommer med på EP:n. Vi kommer skicka lite priser till dig och du gjorde ett jävligt bra jobb och vi är stolta att få presentera den här låten. Gött. Tack så mycket. Så välkommen. Du blev en real rapper, man. Ja. Jag digger att han gör en helt liksom mer gangster-style. Ja. Gangster. Det är definitivt en vinnare. Det sticker ut. Ja, det är det. Det sticker ut. Vi ringer honom. Ja. Tay-Tay. Du har vunnit remix-tävlingen. Det är helt sjukt alltså. Stort grattis. Ja, fan, bra jobbat. Du gjorde ballar ut en gangster-låt. Ja, vi tycker den är riktigt fet. Ha bra mannen, bra jobbat. Venhav, vad är du för sjuk jävel? Ja, verkligen. Alltså helt ärligt, där tog mig tillbaka till typ Swedish House Mafia konserten. Ja, den här vill man ju typ köpa på festivaler, alltså Tomorrowland typ. Ja. Jag skulle säga att det här är en av vinnarna. Ja. Ja, tycker jag. Vi ringer han dyr. Det är du enda fucking vinnarna! Du ballar ur! Let's go! Är det seriöst? Ja. Ja, fan vad kul! Grattis man. Oh, yeah! Fett kul att ni är tillbaka. Jävlar, det är fan det saknas. Shit, alltså den här var riktigt. Det här låter som så här musik jag lyssnar på personligen, så här nice future house alltså. Riktigt bra alltså. Det här är fan på världsnivå. Ni hade lätt kunnat se någon skitkänd DJ släppa det här. Mm. Det här var snuskigt. Det var riktigt bra alltså. Vad heter han? VBN. För jag känner mig lite hotad här själv när jag hör det här. VBN, det kanske är en ny producer på gång alltså. Det är ju typ en mainvinnare. Jag tror han har vunnit hela jävla tävlingen alltså. Det skulle jag säga också. Ja. Är det alla ni tre som har gjort remixen? Nej, det är bara jag, men de här ville stötta mig. Ja, det där är fint, det där gillar jag.
Det vi kommer ha i den här tävlingen, vi kommer ha en main-vinnare, en person som har vunnit hela tävlingen. Den som är huvudvinnaren. Och det är fan du har vunnit, grattis! Oh, jävlar, det kommer det fram då. Stort grattis! Alltså du är ettan, alltså, du är etta av alla 300. Jävlar. Satan. Det betyder att vi kommer lägga din remix på vår YouTube-kanal också. Som en video. Fan vad sjukt. Det blir nice. Ja, det blir nice. Men få inte hybris nu för det bara. Nej, jag är rätt säker på att det inte blir någon hybris på mig. Han är jävligt ödmjuk med. Ja, exakt. Följ VBN fan, riktigt fel. Fucking grym remix. Ha en grym helg. Tack för alla, tack för bidraget och bra jobbat. Tack så mycket. Detsamma. Skål på er. Ha det bäst. Skål på er. Jag tror vi ballat ur. All right. Där var det mixtävlingen över. Stort tack till alla som har skickat sina bidrag. Och stort grattis till vinnarna. Jävligt bra jobbat, eller hur Didde? Riktigt bra jobbat, jag är stolt över alla. Jag med. 9 juni, ny musikvideo. Våran roaste, konstigaste någonsin tror jag. Norrlands guld. Norrlands guld. Pre-saver nu, så ses vi snart. Motherfuckers. Vill du ha en puss? Nej.